Ja. Då ska vi se. Hej. Idag ska du få lära dig en polska från Äppelbo. Alltså det finns ju låtar från Äppelbo som inte är Äppelbo gånglåt. Den här låten den lärde jag mig av Kalle Almlöf 1992 tror jag var. Och han kallade den för Orsa polska från Äppelbo. Jag vet inte, jag spelar låten en gång först. Sen kan jag ljuga lite grann sen. Den går i G-moll och går över i G-dur. Den är liksom lite opolitlig och den innehåller ett, ja, han kallar den Orsa, men den innehåller ju ett sånt där typiskt Orsa-drag, va? Att man kommer då 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja, inte så många gånger, men ja, Orsa polska från Äppelbo i G-moll och G-dur. Sakta för att vara en västerdalslåt, men jag tycker den är så fin. Men den ska gå lite fortare. Då ska vi se, hur ska vi ta det här då? Den börjar ju inte på ettan, utan den börjar på andra taktslaget. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Så börjar den, va?
försöker jag spela den sakta en gång. Med fotstamp. Så du hör var ettan och trean ligger. En, två, tre. En, två, tre. En. Som jag hade tänkt, men jag tar den en gång i tempo. Jag tror att du har, och det här med stråkföring, du måste prova och prova och prova, och du måste göra stråkövningar så att du kan dra stråken åt alla håll i alla lägen. Då kan det få bli, då när du kan det, då kan det få bli som det blir. Det verkar som att jag har kommit dit. Nej, men det var det väl. Hur ska man göra ett intro på den här då? Ja, men det måste ju bli så. Thank you.
här, alltså på ett vis så vill jag spela den busigt, men den är samtidigt så vacker så jag vill spela den långsamt. Ja. Som vanligt, det är din version som gäller. Tack för idag. Slut för idag.